fan vad taskig. Är det leverpastej så kommer jag sätta ett skott i pannan på dig. Åh, vad starkt. Det är starkt. Nej, det är aldrig. Färligt äckligt det här. Tack. Hej. Idag är vi tillbaka med en challenge. Ja, det är mycket mycket challenger som händer på våran kanal just nu. Men snart går det över till vloggar tror vi. Ja. Snart blir det varmt, det blir sommar, mycket vloggar. Mer att göra. Mer att göra. Men idag så ska vi i alla fall köra. Sist kunde inte jag säga det här uttalare, men jag ska prova. What's in my mouth challenge? Jag tänkte göra en sån, men ja. Var det rätt? Ja. Som sist så har jag med mig 8 saker hemifrån. Och jag har 8 saker. Mm. Idag har vi en liten twist. Den som förlorar får ett straff. Vadå, Elin? Vi har införskaffat. Kan du inte hämta den istället så är det lättare? Där har vi den. Så man vill inte förlora idag. Nej. Jag känner redan att det här är ett tillräckligt straff att få in saker i min mun som du har valt ut. Men vi ska göra en challenge med de här så småningom. Men den som förlorar får alltså minst rätt av det man ska få in i munnen idag. Få testa den. På högsta nivån har vi sagt. Det blir då jag. Fast du är också duktig på den här sist. När det kommer till att smaka på grejer är du väldigt duktig. Wow. Nu kör vi! Mina är ganska lätta, Elin. Okej. Först det jag tar är den här. Åh gud, alltså det här är så jäkla obehagligt. Det här är verkligen jätteobehagligt. Kan jag få en spygrej i närheten? För nu är jag faktiskt nervös. Är du redo? Jag tar inte mycket. Gapa nu! Redo? Det går inte att stoppa in den på dig. Kolla. Och sen stänga munnen. Det är rom. Ja. Mm, det här tycker jag om. Ja. Men det var slibbig först, jag bara, nu är det en snigel eller något. Jag trodde att det var kaviar, för det har ju lite likadant. Alltså, rom säger folk är kaviar, men jag menar ju kaviar på tubdäck. Ja. Det här tycker bra. Jag om. Du klarar det. Mm. Redo? Tappa. Stäng. Åh, kaviar! Åh! Med ägg! Fy fan vad taskigt. Vad taskigt? Det här gjorde du bara för att du fick äta ägg sist. Ja. Jag hade det i kylskåpet. Men jag kände, det var fortfarande redan salt från rommet. Så. Fast ägg. Det här känner mig på konsistens. Ägg är salt. Ja, men det, rom är saltare. Jag säger att mina var lätta. Ja, men de är också äckliga. Eller ja. Okej. Okay. Jag tar den här då. Oh. Jag vet inte om det här är starkt. Nej. Vi provar. Och då vet inte om det är starkt. Kapa. Inte märka. Det är buljong. Buljongtärning. Ja. Det är salt. Allt är salt. Det var hundsbuljong. Nej, kanbuljong. Det var en buljongtärning. Ja, du får rätt för den. Den var ju lätt, att känna mig på konsistensen. Kommer lite... Jag kommer ju dö i start. Då kommer den lite mildare då. Är du redo? Mm. Vänta, jag känner bara buljong nu. Eller ett vatten? Ja. Här! Men du kan ju inte säga här. Jag ser ju inget. Vi provar den här då. Men... Du får varna mig. Nu kommer den. Vad är det för någonting? Men det är äckligt, va? Det vet jag inte om du tycker. Ja, men det är inget som du tror är min topp 5 kaviar. Men gapa nu! Vad är det? Vad var det? Vad var det för något? Jag är inte säker. Det kan, så mellan två saker. Jag vågar inte känna på. Det får bara säga en. Antingen är det såna äckliga jävla grejer som man har på julbord som jag inte vet vad det heter. Eller så är det leverpastej. Är det leverpastej så kommer jag sätta ett skott i pannan på dig. Är det leverpastej? Vad gissar du på? Leverpastej. Fel. Och vad är det för då? Ett choppakall. Ja, det är en av mina värsta grejer. Men leverpastej på min topp 5. Men ett choppa är typ... Det var okej att ha med. Så äckligt är det inte, men det är äckligt. Kappa? Det är
Vad starkt. Det är starkt. Va? Jag vet precis vad jag är. Antingen är det tandoori eller masala krydda. Det är indisk krydda. Men nu ska vi se vilken det är. Tandoori har ju alla mina grytor. Men det här är masala. Tycker masala krydda. Rätt garam masala. Tikka masala är en av mina absoluta favoriträtter. Så det, jag blev typ mysig av den där. Så det där var ju en fail av dig att ha med typ min favoriträttskrydda. Jag visste det, men jag hade inget annat. Kan det komma något sött? Skulle jag vilja ha med. Det kommer snart, kanske. Redo? Mm. Hoppa. Ah! Ett sprit. Åh, det är en sån här äcklig sprit. Vilken är det? Åh! Uff, det luktar. Jag skulle behöva igen. Jag kommer inte ihåg vilken äcklig sprit är. Är det för att du vill ha alkohol alltid direkt? Nej, men jag glömde bort det. Smaken försvann direkt. Ta glaset här. Men jag tyckte inte om det, men jag vet vad det är för sprit. Får jag lukta? Mm. Smakar lite. Det är whisky. Rätt. Ja, klart det är whisky. Det är träsmaken. Men jag tänkte så här, det är någon sprit jag inte tycker om. Antingen är det martini eller så är det whisky. Du har alla utom en rätt nu. Ja, men du har ju lätta grejer. Jag sa ju det. Äckliga. Nu kommer den här. Äckliga. Titta vad lite jag tog. Gapa. Hur många är kvar? Det här är näst sista. Gapa du? Har jag den här? Ja. Det här gör för sig. Älgöversteg! Vad nej! Leverpasta. Vad är det då? Vad smakar det? Jag smakade inte, jag kände på konsistensen. Där är leverpastej. Rätt. Det smakade ju inte ens! Vet du hur lite jag tog, Elin? Du kände själv. Det satt fast under min tand. Det här är min, det här visste du var min topp 5. Give me five, Elin. Jag sa ju det innan jag trodde att ketchup var med leverpastej. Du har ätit leverpastej. Jag åt det inte, jag hade det på tanden. Fy fan vad taskigt. Nej, ingen. Usch. Ingen. Usch. Ingen. Okej, okay, ta sista nu, eller får du en annan smak i munnen. Det här är sista, det är ingen fara. Åh gud, jag har leverpastej i min mun. Alltså jag mår illa av den där tanken. Vänta, jag måste bara vänta. Gapa nu då, så får du något annat. Det där var faktiskt, Malin, det var skittaskigt. Gapa nu. Nästa gång ska jag med en snigel eller en levande spindel. Gapa nu. Det där var fantastiskt. Gapa nu. Ah! Svällde det gott? Mm. Mm, det var... jag kan inte svälja och leva sig bara. Det här tyckte jag om. Det här är så fyrbörsskedja. Oj. Men jag kan inte svälja den här, för jag vet att det ligger lever på steg i min mun. Jag kan inte svälja vatten. Jag är redo. Kan jag få spy hinken? Men fy fan vad äckligt att spotta i din. Men man ser den ju inte nu. Nej, det är sant. Jag vet inte vilken jag ska börja med riktigt. Men jag tror att jag vill börja med den här. Så. Då vill jag ha ett stort gap. Stort? Det vill jag väl alltid ha. Man kör lite svårt. Mm. Det hade jag aldrig ätit. Men du känner ju på smaken. Kan det vara te? Te? Nej, det här är farligt att äta. Tror du att det är te? Det här är ju te. Vänta, jag måste... Vänta. Det här är te. Te, alltså som man lägger till en tepåse. Fel. Men det är en krydda och det är basilika. Jag trodde att det skulle liksom vara organkrydda. Organo, vet du. Organo? Men det är basilika. Men gud vad det smakar te! Va? Men det är, det är inte organ, det är basilika. Okej. Okay. Då tar vi nummer två. Nu måste du verkligen smaka så att du förstår det. Det är bara tot. Vad kvar är i munnen? Någonting jätteäckligt. Tuggar du på det alltså? Nej, det kan man inte göra. Men då kommer du inte känna vad det är för något. Det är en krydda. Kanske. Burger. Ska jag säga vad det är? Couscous. Nej. Det är chiafrön. Ju längre man har med munnen så blir de ju geléiga. Och då tror jag att du skulle fatta vad det är. Chiafrön. Ja. Ska jag öppna munnen? Ja. Vänta. Ah, vad gott.
Jag tror så här. Vad är det? Jag tror så här. Det är för svagt för att vara lucky shot, så jag tror att det här kan igen. Rätt! Ja! Det smakar ju bara lucky som i mun. Det är förfärligt äckligt det här. Okej, nu får den till. Men det mår jätteilla nu. Den där var inte bra för mig. Nu får den till. Det är väldigt mycket kryddor. Någonting man kan ha i bakväg. Vad är det för något? Kardemumma. Det är så jäkla dålig. Vad då? Vänta då. Nej, nu har du, man fick bara gissa en gång. Då har du sagt själv. Ta fram. Timjan. Nej, inte timjan. Ska jag säga vad det var? Ja. Det var te. Det var te. Nej! När det var basilika så är det te. Och när det är te så dricker det mumma och saffran. Jag sa timjan till henne. Oh. Är du redo för nästa? Nu är det nog riktigt äckligt. Jag är redan förlorat. Jag kommer tänka stöten. Jag vet inte så många rätt du har haft. Ingen. Vad sa du? Ingen. Jo, kan jag. Ja, det var den du hade rätt på. Jag trodde att du skulle säga hostmedicin där. Okej, gapa stort. Det här var gott. Du säger att jag har goda saker. Det är ingen som har det äckliga än så länge. Jag har gjort jätteäckliga saker. Tänker du bättre då? Plomman. Bra! Vad gott det var! Ja. Du har bara tre kvar nu. Oj, nu lägger du ner håret i skålen. Det här var ju nudlarkrydda. Till nudlar. Eller det slår till sina svar. Smakar det? Gud vad länge du tänker, jag var jättesnabb. Men vänta! Jag gissar på jag gissar på sån här buljong som man har i nudlarna med lite vatten, utspätt med vatten. Man har väl inte buljong i nudlar? Nej, men den här kryddan. Fel, det är buljong. Varför buljong? Jag tror det var köttbuljong. Den var väldigt god, men varför var den så svag? Ja, jag gjorde inte nudlar innan jag ljög. Jag sa det för att det luktade, för jag kokade. Jag ville inte ge dig buljongtärningen som du gjorde. Mm. För att då fattar man direkt vad det är, så jag kokade upp den. Den var ganska god. Mm. Gav på att stoppa. Jag vet inte vilken jag ska ta först. Men det här är inte äckligt. Kuk! Smaka då. Fy fan vad starkt. Hur fan ska jag veta vad det där är? Det här är nudelkrydda. Mosat i en liten, så här, lite vatten. Ska vi ta det? Buljong. Röd currypasta, så det är starkt. Sista nu? Ja. Hoppas fan inte den äckligt kommer jag spy. Ska jag gapa? Gapa. Nej, jag inte så. Du ramlar ur. Alltså du har alltid göra sådär. Vad fan är det här? Alltså i konsistensen vad det smakar. Du vet sånt här ströbröd. Rätt! Är det där? Ja. Fy fan vad du med. Nej, jag tänkte inte att det smakar så mycket. Det är klart nu va? Mm. Men snälla, får jag göra straffet nu? För jag är jätterädd. Ja. Man kan ju dö. Ja. Nej. Jo. Då skulle man ju inte få sälja den om det var ett vapen. Det är ett vapen. En elchock. Nej, för vi ska faktiskt göra en challenge så småningom. Eller ett spel med de här. Men vi tänkte bara börja presentera den här för er på kanalen. Så får ju, då har ju du i alla fall känt hur det känns nästa gång. Så det kanske är orättvist. Då kanske inte jag vill göra det nästa gång. Fast nivå 4, den är alltså på den högsta nivån. Vi säker med att jag håller den här nu så här. Jag kan inte hålla den. Ja, det är ändå bra att du får vara försökskaninen här. Kör nu då!
liksom hela min arm upp hit. Och jag ryser hela ansiktet. Gud att ni kollar på den här videon. Och gillar ni den, så får ni gå in och tömma upp den. Och kan inte ni också kommentera vad för typ av spel vi kan köra med den här? Vi har inte riktigt kommit på vad vi ska göra för typ av challenge med den. Eller vad vi ska spela för typ av spel. Så ni kanske har några bra förslag, så kan ni kommentera dem här nere. Så hoppas vi att den här lilla elmaskinen får gästa kanalen snart igen. Så får ni se hur jag reagerar på den. Men in och gilla ifall ni tycker om videon. Kommentera som sagt ifall ni har något tips på någon lek med den här. Tryck på ringklockan och bara ha det grymt bra tills vi ses igen. Ja. Ja.